skulle dansetter. Her det Tutsjaren og så Julius og så fram til Nutjaran og han skjuter men Jens Marsten fra Bjerka. Så det Slovakar. Åh, här välter det här får han nummer 11 Lubomir Moravsik. För skåra till 1-0. Och Jens Marsten i öyn inne i strikene. Här slapp sin vinstre vankeren eisne ratteliga latt och jögnen. Och Moravsik får bollen inom strikene och så 1-0 till Slovakar. 13 minuter farner av fyrre halvleik. Brottspark till Slovakia. Ikke 15 minuter farner av fyrre halvleik. Och Peter Dubovski, professionelle spelaren i spansk fotboll, han skal ta sig av den här brottsparken. Och Jens Marsten Bjerkar! Jens Marsten Bjerkar! Fantastisk bjerging av Jens Marsten. Ivan Kosak. Och så där inte offside. Nej, det är inte. Så kunde här och åter. Och Hesafer Bjerkar Jens Marsten åter och så är det för tät och bollen för på. Oj, här är inte skil över in i chocken, Magne. Ja, det ser ju gott ut. Det man ser tar runt och hämtar väl för en gång där och det var som de miste allt att. Så vet man vi tar bara tacka Jens Marsten. Han står ifrån lag till 5 minuter. Ja, så det Allan Norskare. Hatten tökon här vi 2 Slovakar, Trutjar. Gott spalt. Össur Ole Johannesson. Längt över till Henning, ja. Så kommer att den går Elringen. Här och så skorar han! Så skorar Jan-Alla Müller! Oj! Jan-Alla Müller har jauna för Färjar. Fantastiskt mål och go! Elvering från Henning Janskor. Anchen chanser till Ladislav Molnar av Bjerka. Sera häcknesligt och flott mål från Jan-Alla Müller. Och stövan alltså 1-1 till att svänga skärren. Jurika längt fram. Och så har vi 13 bollen. Åh, kom nu taggan! Här bränner Rattlio nu. Här bränner Rattlio av. Fryspark till Slovakia. 5 meter utanför 16 metern. Han hävdar vi att lappa bollarna upp om värjorna och så läs att de av vilägaren så kan få bollen och skåra på det. Vånan det har föringar råknat ut. Och här kommer skott och han sänder han bajlajs i nätet. Bajlajs i nätet. Nej. Ett fantastiskt gott längskott från Peter Dubovski. Här må det ändan av distan Trutjar Ivale Slovakia siren. Oj. Så stort från en jaunleitje som tar rätt sett nu på måte föringar. Och så hever Peter Dubovski lagt till vagnar allra helst. Här är bara helt stort efter av distan. 1 minuter.